Hejsan allihopa! Ja, kan man bli mera lycklig än vad man är idag? Nej, jag läste faktiskt i Aftonbladet att Miljöpartiet är nere på 2,8% och det känns ju faktiskt som en... Ja, jag tycker det känns nästan lite som en vinst. Men i dagens video ska vi prata lite om hur kunde det bli så här. För den frågan ställer sig säkert Miljöpartiet också. Och... ja, så glöm inte prenumerera, glöm inte upp, så kör vi. Jaha, hur kunde det bli så här tänker ni säkert. Miljöpartiet tänker säkert så just nu, 2,8. Det är som en svag folköl. Och snart är det en lättöl. Jajamän. Slut blir det en svagdricka. Och sen blir den alkoholfri helt och hållet sen. Det kommer bli så. För den politiken de för... retas för mycket med det svenska folket. Den är inte bra. För att tänk plastpåskat. Ingen bra idé. Var inte alls så suverän. Valarna de fick ju plastpåsarna i magen helt plötsligt. Och jag vet inte hur många valar vi har i Östersjön. Men vi kanske har någon stackare som har simmat lite fel. Men i alla fall. Och sen så går man på stranden där vi och plockar upp skräp med en plastpåse. Ja, det är ljuvligt. I alla fall, 2,8% ligger mätningen på. Jag ska nog ta en tristort idag. Jag känner det att det här blir riktigt, riktigt bra. Det här var en vinst i sig. Ja. Sen kan man ju undra sig så här. Hur tänker Magdalena Andersson just nu som har haft... Hon har egentligen inte haft dem i regeringsställning för att hon... De slutade ju, hon var ju bara statsminister med dem i 7 timmar eller vad det var. Men hon måste ju också inse att sänket i deras politik är Miljöpartiet. Det måste hon tänka just nu att det här är inte riktigt, vi ska nog släppa dem nu. Jag hoppas hon tänker så. För att Miljöpartiet, ingen bra idé. De vill stänga ner kärnkraften, jajamensan. De vill bygga vindsnurror istället som fördärvar miljön för, ja, för fåglar och insekter och ja. Deras politik, det är egentligen, alltså, det är ingen sakpolitik. Det är bara trams. Det är trams de håller på med. Och det fördärvar för vanligt folk. De vill bara hitta på massa skräp och det gör de ju. Men sin pris är så högt så att folk har inte råd att ta sig till jobbet. Elräkningen är så hög så folk inte har råd att betala elen. Jag vet att sitter folk och fryser och har minusgrader till och med inomhus på grund av att jag inte har värmen på. På grund av elpriset. Så det kan vi tacka Miljöpartiet för. Det är deras fel och det är deras fel. För de vill stänga ner kärnkraften. Och som säger många, ja men... det är mycket billigare än Norrland. Ja, det är billigare än Norrland för den billiga elen i Norrland som produceras i Norrland, den säljer man utomlands. Så köper man in dyr el från Europa till södra Sverige. Och därför blir det så. Vi är liksom inte riktigt självförsörjande när det kommer till det. Eller här i södra Sverige är vi inte självförsörjande. Det är Norrland som är det. Och där är inte priserna så jättehöga. Men här nere i södra Sverige är det jättedyrt. Så ja, vi får väl hoppas. Liberalerna har ökat lite så jag med. Och jag tror det har att göra med att Moderaterna stödröstar på dem och kommer göra det för de vill ha kvar dem. Ja, det är väl på gott och ont det där. Men så länge Miljöpartiet åker ur riksdagen så är det en vinst. Det är en jättevinst. Den är alltså... bara vi lyckas med det så då har vi kommit långt faktiskt. Så ja, det var allting jag kom med idag. Glöm inte prenumerera på kanalen och glöm inte med så syns snart igen. Hej då!